Ja, vi ska berätta lite grann om Sensätra IFs historik. Och Sensätra IF bildas den 22 juni 1943. Men det var inte helt lätt att starta en förening och varför man skulle göra det. Jo, det var ett gäng ungdomar i Sensätra de brukar träffas bakom Nygårdsladan som det heter och spela kort och så. Men under en sån där träff så kom man på att man skulle vilja bilda en förening för att spela fotboll i seriesammanhang. Och då bestämde man att driva det vidare och de mest drivande i den frågan var Erik Runström Birger Wiklund, Arne Sundström, Kalle Svanström, Nils Lövgren och Rune Wenneström. Och då enades man om att man skulle heta Sätra SK. Och det lämnades in till Riksidrottsförbundet och då fick man bakklag på det här namnet för det fanns en sån klubb i Västmanland. Så då måste man hitta på ett nytt namn att ansöka om. Och då på, i den här gruppen så kom man fram till eh, förslag på Storsjökamraterna eller Norrängens IF. Och eh, även förslag på Stensätra IF. Och det var Stensätra IF som då gick igenom alltså. Och det här mötet var alltså 22 juni 1943. Och det är det som står i böckerna som att föreningen bildades då. Och sen naturligtvis så, man måste ju ha en plan. En fotbollsplan att spela på. Och eh, Norrängarna som det heter, liksom väster om Sätra skola här. De ägdes utav en som hette Gustav Segeholm. Och då fick man arrendera en liten åkerlapp utav honom. Och så satte man igång och, och försöka få till en fotbollsplan. Men i början när man anmälde sig då till jessica serien klass 2 som läxa serien hette på den tiden. Då fick man börja med att spela, gjorde upp med Kungsgårdens SK. Så man fick spela sina matcher där tills egen plan skulle vara klar. Och det hände att man spelade någon match i Åshammar också och man spelade på Järnvallens träningsplan. Så så fick man hålla på till att börja med. Då. Och eh, efter några år så råkar man vinna Jessica serien klass 2 och gick upp i klass 1. Och då underkändes den här planen. Och det var ju inte någon vidare bra plan heller. Och den lutade betänkligt ifrån nuvarande Albersgatan och ner mot Spelmansbäcken som gick rätt igenom Norrängarna. Så då fick man återigen spela på andra ställen. Och eh, sen, vi hörde till Ovansjö kommun på den tiden. Ovansjö kommun köpte Norrängarna av Gustav Segeholm. Och, eh, för man skulle bygga bostäder där, bygga hus alltså. Och när tomterna fördelas där så gick en del av tomterna in på, på Stensätra IFs plan man hade där. Men eh, Ovansjö kommun hade lovat att ingen fick ta de tomterna i anspråk förrän Stensätra har fått en ny plan. Och, eh, men så visade det sig en vacker dag att då hade den närmaste grannen plöjt upp hela ena hönet på fotbollsplanen och gjort ett fotbolls ett, ett eh, potatisland där. Och inte nog med det, hade inhängna med taggtråd. Så därför så fick vi spela på andra ställen igen då. Men sen så erbjöd Ovansjö kommun istället för att göra en ny plan. Och det är alltså nuvarande Skogsvallen. Och eh, den invigdes 1957. Så då kunde man ta den i anspråk. Och det är ju nuvarande Skogsvallen då. Så att det är eh, historien fram till att man spelar på Skogsvallen nu då. Och eh, man började med fotboll men redan efter ett par år så tog man upp skidor också på programmet. Så att det var fotboll och skidor som gällde. Även om skidorna lades ner efter bara en par, tre år då. Sen uppstod en skidsektion i 1966 igen då. Och den pågick i bra många år. Tills de drogs ur och då bildas Stensätra skidklubb. Ja och så i samband med att man bildar en förening, då krävs det också en ekonomi. Och eh, den här första styrelsen, de gick ut alltså till Samvikens järnverk, C-fabrik och Sätra byalag. Och i princip tiggde pengar då för att komma igång. Men alla tre sa ifrån om något bidrag. Så att de fick börja med lotterier och så som de flesta föreningar måste hålla på med för att få det att gå ihop. Då. Och sen så ställde man en del frågor till andra föreningar som fanns i Stensätra. Det var Sätra NTO till exempel och det var vägförening och så. Så att jag har ju läst att alla de där föreningarna de bidrog med 25 kronor till föreningen. Och det låter ju väldigt lite men det var ju 1943 också. Så att de fick väl att gå ihop och sen anordnade de lite fester ute på Sätra NTO och drog in en hel del pengar. Jag läste att det var en julfest där som gav 184 kronor och som var väl tydligen väldigt mycket pengar då. Ja, idag då är det ju endast fotboll som Stensätra IF har på programmet. Men tillbaka genom åren så har vi haft, förutom fotboll, då har vi haft rinkbandy på vintern. Vi har spelat korphandboll, så vi har haft lite övningar för oss även på vintern. Herrlag och, eh, och damlag idag, deras historia är att herrlaget har ju gått från division 6, gått uppåt via division 5 och division 4 där man ligger idag. Och deras största merit hittills är att man eh, fick kvala till division 3 för några år sedan. Men eh, missade kvalet, missade att gå upp alltså. Och damerna har också en lång och, och, och framgångshistoria kan man säga. För de började ju i division 3, Tog sig upp i division 2 södra Norrland. Och så vann man där och gick upp i division 1. Så att då fick man åka land och rike runt då. Man blev kvar där i två år bara. Sen ramlade man ur och så har man varit i division 2 södra Norrland sedan dess och där man befinner sig också idag. Då. En stor merit på herrlaget var 1972. Då vann Stensätra ifsa lag alla matcher, alla träningsmatcher, alla seriematcher och ett lilla DM som förbundet startade. Det där är det mest framgångsrika året tycker jag. Och Bland det främsta laget då också. Då. Den här långa historien den sträcker sig över 79 år nu då. Och eh, några stora profiler kan man säga genom åren. De, eh, I början 1943 och framåt. Då var det Erik Lundström som var ordförande. Och Herman Wik sekreterare. Så de var ju väldigt viktiga där i de första åren. Då. Och sen naturligtvis alla ordföranden genom åren. Och det är ju, man kan ju säga de som har flest år som ordförande. Det är jag själv, Bengt Karlsson då, på 19 år som ordförande. Och Erik Rundström satt som ordförande i tre omgångar men totalt 14 år. Då. Vi har eh, Birger Jansson, han har 12 år. Conny Johansson har också 12 år. Så att Det är ju de som har fungerat som ledare, toppledare ordförande alltså under ett stort antal år. Sen finns det ju naturligtvis många som har varit med länge utan att sitta på toppen. Och jag har till exempel dagens ordförande Anders Hardner. Han har ju varit med i fotbollssession, huvudstyrelsen, jag har något uppdrag i alla år i alla fall, i minst 25 år. Sen har jag två personer som inte brukar nämna så mycket, men som har, gör ett otroligt jobb. Och det är till exempel damlagets materialförvaltare. Han har väl varit i, i 25 år. Han har Karl-Erik Johansson, kallad allmänt för morfar. Beroende på att hans barnbarn stod i mål i damlaget. Och sen på herrarnas materialförvaltare som heter Besir Glibo. Har säkert också en 20 års... Så att det är ju fantastiska jobb som de här har gjort. Jag vill nog lämna Sven Johansson. Han har varit med i fotbollssektionen i jättemånga år. Och framförallt att han har ordnat event och dragit in fina pengar åt föreningen. Bland annat under eh, fotbollens dag som vi har varje år. Och på kvällen har jag haft event ute vid Trebo. Och det är eh, ett par hundratusen kronor som man har dragit in. Så sånt. Det var väl kriser vad gäller ekonomin under åren. Men eh, de har rätt ut det hela tiden så att det har ju inte blivit något nedlagt i alla fall. Och på mycket senare år har vi också haft lite ekonomisk kris. Som till exempel 1996, då halverade kommunen bidraget till föreningarna. Så man gick från 300 000 till 150 000 för vår andel. Så då hade vi några år där det krisade till sig. Idag är vi väl tillbaka på samma bidrag, 300 000, som vi hade då. Men det är ju alltså tio år senare har kom tillbaka till det. Och med penningvärde och sånt och ökade kostnader så var det väldigt lite i alla fall. Då. Men idag tycker jag att föreningen har en väldigt ordnad ekonomi och kunnigt folk som har tagit hand om det på bästa vis. Så att det ser bra ut för framtiden. Trots att vi har haft pandemier och Och vi har ju anställda här, vi har en kanslist och vi har två vaktmästare som är anställda, men via Arbetsförmedlingen och bidrag i och för sig då. På annat vis skulle det inte gå att ha vaktmästare och sånt. Sen en, en eh, trevlig och stor händelse, det var ju att vi anlade två nya gräsplaner som vi kallar B och C-planen. Och den där skulle invigas 1990. Och då tog vi kontakt med TV-laget. De får ju turnera runt och, och spela. Så att de fick vi hit med en massa kända stjärnor i TV-laget. Och vi satte ihop ett lag från eh, lite sa gamla samvikenspelare spelare Kändisar Lars Knatten Olsson, Lennart Andersson Rolfdala, Dahlqvist och så fick man själv vara med också och spela mot TV-laget. Så Det var en väldigt trevlig grej. Och det var ungefär två och ett tusen åskådare här då vid den invigningen. Så det var en jättetrevlig grej. Och sen om man ska titta på min roll genom åren då så har jag väl haft uppdrag kan man säga i 60 år i princip. För jag var 16 år när jag blev sekreterare i en ny ungdomssektion som man startat här. Och eh, sen har jag varit ordförande i fotbollssektion och samtidigt sekreterare i huvudstyrelsen då. Och eh, sen blev det de där 19 åren som ordförande i huvudstyrelsen då. Och sen har jag trappat ner lite grann men jag finns kvar på ett hörn i alla fall nu. som Jag är sammankallande i vår sponsorgrupp. Vi som ska försöka dra in pengar så, så mycket som möjligt. Då. Så det är sånt där trevligt som man kan hänga kvar på ett tag till. Då. Sen har man lite, man sitter och säljer lotter vid ICA Supermarket i Björksätra. Och det är jag som för tillfället har gjort schemat för alla som ställer upp där ideellt. De flesta pensionärer. Så att det är en jättebra insats som de gör det också. De ställer även upp vid matcher på entré och kiosk och så vidare. Så att de här pensionärerna, de är värd mycket. Och vi har precis startat Någonting som vi kallar Stensätra IF vänner. Och det är för, att i regel pensionärer, bara det. Och, och där ska vi träffas åtminstone en gång i månaden. Och mycket går ut på också att förhälsa och röra på sig. Samtidigt som vi ska sitta här och ljuga om lite gamla minnen och så vidare. Så det har vi precis startat och vi hoppas nu att pandemin lugnar ner sig så kommer vi igång igen i sommar här.